Ja, jag har fått här silvervargen som är väl den högsta utmärkelse man kan få inom svensk scouting. Så det känns ju väldigt oväntat att jag skulle få den och det känns oerhört hedervärt. När fick du reda på att du hade fått utmärkelsen? Ja, när jag stod där framme. Jag hade inte fått reda på det innan. Och vad var din första tanke, känsla? Min första tanke var att det var ju oväntat. Det hade jag inte väntat mig. Jag hade inte väntat mig någonting. Jag skulle bara lämna över till nästa patrullrikschef. Hur många år har du varit scout? Ja, eftersom EFS blev en del i scoutrörelsen 1988 så är det sedan dess som jag har varit scout. Men före det så hade ju EFS FGPG-verksamhet med scoutliknande verksamhet. Så det börjar väl med 74. Och hur ser ditt scoutengagemang ut idag? Ja, just idag så håller jag mest på med administration för scouting bland annat i vår saltförening hemma i Sävar. Om jag förstått rätt så finns det drygt 200 personer som har fått den här utmärkelsen i Sverige. Det är en ganska fin skara du är bland nu. Ja, jag sa det där inne att 2001 var jag på ett scoutläger med 26 000 deltagare. Och 2007 var jag på ett scoutläger med 19 000 deltagare. Och att på något vis vara bland de 200 som har fått ett sånt här märke. Bara om man räknar nu aktiva. För de har ju fått det i tidigare generationer. Det är ju bara ofattbart.